Lär dig svenska med berättelser på lätt svenska. Träna nya ord, lyssna på uttal och läs med i texten. Du får också ett gratis arbetshäfte med övningar och grammatik som du hittar i filmbeskrivningen. Nu börjar berättelsen. Ett öppnat kuvert från bostadsbolaget låg på köksbänken. Överst stod Sista svarsdag, 3 augusti. Jag läste raden 3 gånger. Sedan såg jag orden om avgift och besiktning. I hallens nedersta låda låg 7 andra brev som jag inte hade vågat öppna. Köksklockan tickade högt bakom mig. Jag heter Amina och är 42 år. Jag arbetar kvällar på ett hotell och bor med min son Malik. På jobbet klarade jag rum, tvättlistor och korta instruktioner. Men myndighetsbrev fick mig att känna mig liten. Språket var tätt och varje mening verkade kunna kosta pengar. Bostadsbolaget hade skrivit om en besiktning efter en vattenfläck i badrummet. De behövde komma in i lägenheten. Jag hade inte svarat och nu kunde jag få betala för ett nytt besök. Jag tänkte på hyran, elen och Maliks nya vinterjacka. En extra avgift skulle märkas direkt. Vattenfläcken hade blivit mörkare under natten. Malik kom in och såg brevet. Är något fel? Frågade han. Jag vek ihop pappret för snabbt. Nej, bara reklam, sa jag. Han tittade på logotypen, men sa inget. Det var en lögn som stannade mellan oss. Jag skämdes mer för den än för orden jag inte förstod. Nästa morgon stoppade jag brevet i väskan och gick till jobbet. Jag tänkte ringa på rasten. Men när telefonen låg framför mig hörde jag redan den snabba rösten i huvudet. Tänk om de frågade något jag inte förstod. Jag brukade skjuta upp sådana samtal. Ändå gjorde jag det igen och började bädda rum tidigare. Städvagnen stod stilla mitt i korridoren. Min kollega Elin hittade mig i linnelagret. Du har arbetat genom hela din rast, sa hon. Jag svarade att vi hade mycket att göra. Då gled kuvertet ur väskan. Elin tog inte upp det. Hon pekade bara mot personalrummet. Resten är fortfarande din. Jag satte mig men ringde inte. Istället öppnade jag bostadsbolagets webbplats. Där fanns e-legitimation, formulär och flera flikar. Jag tryckte fel och hamnade på en sida om nyproduktion. Efter 5 minuter stängde jag allt. Det kändes som bevis på att jag inte kunde. Skärmen lyste kallt i det tomma rummet. På kvällen öppnade jag hallens låda. Där låg en påminnelse från tandvården, ett beslut om skolskjuts, information om hemförsäkring och 4 brev jag knappt mindes. Jag lade dem på golvet i en rad. Mitt första beslut var att slänga allt. Då skulle högen åtminstone försvinna. Malik kom förbi och satte sig på huk. Hör förståelse till nästa del. Fråga. Lyssna nu efter vilken enkel metod använder Amina när hon börjar arbeta med brevet om besiktningen. Varför sparar du dem? Frågade han. Jag svarade inte. Till slut sa jag, för att jag är rädd för att göra fel. Han tog inte över. Han hämtade bara en penna och ett block. Vilket brev är mest bråttom? Pennan låg mellan oss på golvet. Vi valde brevet om besiktningen. Jag ringade in datumet, telefonnumret och ordet
kontakta. Resten fick vänta. På blocket skrev jag 3 frågor. Vad har hänt? Vad måste jag göra? När är sista dagen? Brevet var fortfarande svårt, men nu hade jag 3 tydliga frågor att börja med. Det var för sent på kvällen att ringa. Jag skickade därför ett kort meddelande genom webbplatsens kontaktformulär. Jag har läst brevet sent. Jag vill boka besiktning och förstå avgiften. Kan ni ringa mig efter klockan 14? När jag tryckte på skicka darrade handen. Jag läste meddelandet en gång till. Ett automatiskt svar kom direkt. Ditt ärende har registrerats. Jag visste inte om det betydde att problemet var löst, men det betydde att jag hade slutat gömma mig i 5 minuter. Jag skrev datumet bredvid frågorna och lade brevet ovanpå lådan, inte i den. Nästa dag ringde ett okänt nummer när jag stod i hotellkorridoren. Jag svarade för sent. I röstmeddelandet talade en man snabbt och nämnde debitering. Jag förstod bara mitt namn och ett nytt telefonnummer. Modet från kvällen försvann på några sekunder. Hissdörrarna öppnades bakom mig. Jag tänkte låta det vara. Då såg jag blocket till väskan. Jag skrev en ny mening. Kan du tala långsammare och förklara debitering? På rasten gick jag ut på gården. Jag behövde ringa tillbaka. Efter 4 signaler svarade en handläggare som hette Johan. Jag ringer om besiktningen, sa jag. Johan började förklara. Efter 2 meningar började jag tappa tråden. Jag gjorde som jag hade skrivit. Ursäkta, kan du tala långsammare? Vad betyder debitering här? Det blev trist en sekund. Sedan började han om med enklare ord. Jag höll pennspetsen mot blocket. Avgiften var inte beslutad. Först behövde bostadsbolaget boka en ny tid. Om jag inte svarade igen kunde en kostnad läggas till. Johan föreslog torsdag klockan 8:00. Jag arbetade till 23 kvällen före, men jag sa inte ja direkt. Jag bad att få kontrollera schemat. Jag ringde hotellets arbetsledare och frågade om jag kunde börja en timme senare på torsdagen. Hon sa ja om jag bytte med Elin. Sedan ringde jag tillbaka till Johan för att upprepa det vi bestämt. Torsdag den 6 augusti klockan 8. Besiktning i badrummet. Ingen avgift om jag är hemma. Har jag förstått rätt? Jag skrev tiden med stora siffror. Ja, helt rätt, sa Johan. Han skickade en bekräftelse. Hörförståelse till nästa del. Fråga. Lyssna nu efter varför bestämmer Amina sig för att överklaga beslutet om skolskjuts? Jag läste den innan vi avslutade. Datum och tid stämde. När samtalet var slut stod jag kvar på gården. Problemet fanns fortfarande, men nu hade det en tid och en plan. På kvällen öppnade jag nästa brev om skolskjuts. I ett beslut stod att Malik inte längre hade rätt till resan eftersom avståndet var för kort. Jag blev arg. Vägen gick förbi ett stort vägarbete. Jag ville ringa direkt och säga att beslutet var orättvist. Utanför fönstret körde en lastbil förbi. Malik läste den markerade raden. Det står att vi kan överklaga, sa han. Ordet fanns längst ner, där jag aldrig brukade läsa. En tidsfrist på 3 veckor stod bredvid. Jag insåg att min gamla vana inte bara skapade avgifter. Den kunde också göra att jag förlorade möjligheten att säga emot. Vi började på samma sätt. Ringa in datum, telefonnummer och vad som krävdes.
Men den här gången blev listan lång. Karta, bilder från vägarbetet och en skriftlig förklaring behövdes. Jag kände hur paniken steg. Varje ny uppgift fick brevet att kännas större. Listan fyllde nästan hela blocket. Jag tog bilder på vägen nästa morgon. En lastbil blockerade en gångbana och Malik behövde korsa gatan 2 gånger. Jag skrev: vägen är farlig. Det såg för enkelt ut. På bibliotekets språkcafé visade jag meningen för ledaren Farah och bad om hjälp att göra den tydligare. Farah frågade inte vad hon skulle skriva åt mig. Hon frågade vad som faktiskt hände varje morgon. Jag berättade om lastbilarna, det stängda övergångsstället och mörkret. Sedan sa hon: skriv det du just sa. Ett konkret exempel är starkare än ordet farlig. Farah sköt blocket tillbaka till mig. Jag skrev om texten med egna ord. Malik måste lämna gångbanan vid vägarbetet och korsa en gata utan det vanliga övergångsstället. Jag valde att bifoga 3 bilder och kartan. Hör förståelse till nästa del. Fråga. Lyssna nu efter. Vad gör Amina efter att formulärtexten har raderats? Det tog nästan 2 timmar. När jag skulle skicka formuläret försvann sidan och allt jag hade skrivit raderades. Jag stirrade på den tomma rutan där texten nyss hade varit. Sedan stängde jag datorn hårt. Det här är varför jag inte försöker, sa jag. Farah var klar vid bordet. Hon sa inte att allt skulle ordna sig. Hon visade bara hur jag kunde skriva i ett vanligt dokument först och spara texten. Markören blinkade i den tomma rutan. Hemma den kvällen orkade jag inte öppna något brev. Jag arbetade sent och hade ont i ryggen. Den gamla lådan var nära. Jag lade skolskjutsbrevet där igen. Det var ett bakslag och jag visste det. Men den här gången hade jag redan skrivit tidsfristen i kalendern. 2 dagar senare påminde kalendern mig. Jag ville trycka bort larmet. Istället gjorde jag uppgiften mindre. 20 minuter, inte tills allt var klart. Mitt första delmål var att öppna dokumentet och kopiera in de 3 viktigaste meningarna. När tiden var slut sparade jag. Jag startade timern på telefonen. Nästa kväll arbetade jag 20 minuter till. Jag lade in datumen och kontrollerade bilderna. 3:e kvällen fyllde jag i formuläret och klistrade in den sparade texten. Den här gången försvann sidan inte. Ett kvitto med ärendenummer kom till min e-post. Jag skrev ut kvittot på biblioteket. Farah läste inte hela texten. Hon frågade bara om jag själv kunde förklara vad jag hade skickat. Jag berättade utan papper. Beslutet, risken på vägen, bilderna och vad jag ville skulle ändras. För första gången hörde jag att mitt överklagande faktiskt var mitt. Mitt namn stod högst upp på kvittot. På torsdagen kom besiktningsmannen till lägenheten. Vattenfläcken kom från en gammal koppling bakom handfatet, inte från något jag hade gjort. Han fotograferade skadan och bokade en reparatör. Jag bad honom skriva vad som skulle hända härnäst så att jag inte bara behövde minnas samtalet. Johan ringde senare och sa att avgiften togs bort. Jag bad om ett skriftligt besked. Du är noggrann, sa han. Jag tänkte på alla brev i lådan. Noggrann var inte ett ord jag brukade använda om mig själv i sådana situationer. Men nu hade jag bevis. Jag sparade mejlet i en egen mapp.
Samma kväll kom ett annat brev från tandvården. Min första reaktion var den gamla. Lägg dig i lådan och vila. Jag stod kvar i hallen med jackan på. Sedan öppnade jag kuvertet direkt. Det var bara en ny tid. Jag skrev in den i kalendern och skickade en bekräftelse. Malik såg den tomma halllådan. Är alla problem lösta nu? Frågade han. Nej, sa jag. Skolskjutsen var inte avgjord och hemförsäkringen behövde fortfarande kontrolleras. Hörförståelse till mesta del. Fråga. Lyssna nu efter hur hanterar Amina kommunens begäran om komplettering. Men breven bestämmer inte längre när jag får veta vad de innehåller. Jag lät lådan stå öppen. En vecka senare ringde kommunen om överklagandet. Handläggaren talade fort och använde ordet komplettering. Jag kände den gamla värmen i ansiktet. Men nu hade jag blocket framför mig. Stanna lite, sa jag. Vad saknas och när behöver ni det? De behövde ett intyg från vägarbetets ansvariga och en tydligare karta. Tidsfristen var 5 dagar. Jag upprepade uppgifterna och bad om ett mejl. Sedan ringde jag byggföretaget. De behövde koppla vidare samtalet 2 gånger och det 3:e samtalet bröts. Jag blev arg, men började om nästa morgon. Jag skrev 5 dagar med röd penna. Till slut fick jag intyget. Malik och jag ritade kartan tillsammans. Vi markerade den stängda vägen och den farliga korsningen. Jag valde en fil i taget och började ladda upp. När alla filer var uppladdade kontrollerade jag kvittot. Den nya metoden var inte snabb. Den var långsam nog för att jag skulle kunna följa den. Några dagar senare bad hotellchefen mig hjälpa en ny kollega att hitta sitt schema i personalappen. Jag blev förvånad. Jag visade henne hur man öppnade meddelandet, kontrollerade tiden och bad om skriftlig bekräftelse. Jag berättade också att jag själv fortfarande frågade när en uppgift var oklar. Kollegan tog fram sin telefon. Elin hörde oss och log. Du har blivit expert, sa hon. Nej, svarade jag. Jag har blivit bättre på att inte låtsas förstå. Det var viktigare. En expert kan också missa en tidsfrist. Min styrka var att öppna, markera, fråga och spara bevis. Kommunens beslut kom en fredag. Överklagandet hade inte gett Malik skolskjuts för hela året. Men så länge vägarbetet pågick fick han tillfällig resa på morgonen. Det var inte allt vi hade begärt. Ändå var det en verklig förändring som byggde på vår tydliga förklaring. Malik drog ett streck under slutdatumet. Jag läste beslutet högt för Malik. Sedan hittade jag meningen som beskrev när den tillfälliga resan slutade. Vi skrev datumet i kalendern. Jag hade lärt mig att ett positivt besked också måste läsas noggrant. Annars kunde vi missa nästa datum, precis när vi ville fira. På söndagen tog jag fram brevet om hemförsäkringen. Det handlade om en prisändring. Jag jämförde det gamla beloppet med det nya. Sedan skrev jag en fråga om vad som ingick i varje belopp och ringde på måndagen. Samtalet tog 9 minuter. Förut hade kuvertet kunnat ligga 9 veckor. 9 minuter stod det på skärmen. Lådan i hallen blev tom, men jag kastade den inte. Jag lade blocket där. Datum, frågor, svar och ärendenummer. När ett nytt brev kom använde jag samma plats. Skillnaden var att lådan inte längre gömde papper.
Den hjälpte mig att hålla ordning på nästa steg. En kväll frågade Malik om jag fortfarande var rädd. Jag svarade ja. Vissa ord var fortfarande svåra och en telefonkö gjorde mig trött. Modet hade inte tagit bort rädslan. Det hade gett mig en rutin som fungerade även de dagar då jag var rädd. Jag lät frågan få ett ärligt svar. Jag tänkte på det första brevet på köksbänken. Jag hade missat en dag och trott att allt redan var för sent. Men första steget var att agera utan att förstå varje ord. Jag behövde öppna kuvertet och välja nästa sak jag kunde göra. Ringa, fråga, skicka eller vänta på besked. När nästa kuvert låg i brevlådan tog jag upp det innan jag gick in. Jag kände igen kommunens logotyp. Hjärtat slog snabbare, men brevet följde inte med till halllådan. Vid köksbänken bestämde jag mig för att ta fram pennan. Jag öppnade brevet och började med datumet. Kuvertets kant var kall i handen. Det var information om en kommande ändring, inget akut problem. Jag läste hela brevet en gång, sedan en gång till med 3 frågor. Malik gjorde te. Vi förstod inte allt, men vi visste vad vi skulle göra nästa dag. Det räckte för kvällen. Jag hade inte blivit en person som aldrig gjorde misstag. Jag hade blivit en person som upptäckte misstag tidigare, bad om förklaring och sparade svar. Den första påminnelsen från tandvården gällde en gammal skuld som skulle betalas i 2 delar. Segern var inte magisk, den var hanterbar. Jag skrev morgondagens datum på blocket. I hallen låg nu inga oöppnade brev. På köksbänken låg pennan, blocket och dagens kuvert. Jag stängde inte lådan för att gömma något. Jag stängde den för att dagen var slut. Min plan var tydlig. Imorgon skulle jag fortsätta med nästa steg. Nu svarar vi på frågorna från berättelsen. Fråga 1. Lyssna nu efter vilken enkel metod använder Amina när hon börjar arbeta med brevet om besiktningen? Svar. Hon ringar in datumet, telefonnumret och ordet kontakta. Sedan skriver hon 3 frågor. Fråga 2. Lyssna nu efter varför bestämmer Amina sig för att överklaga beslutet om skolskjuts? Svar. Vägarbetet blockerar gångbanan, så Malik måste lämna den och korsa gatan 2 gånger. Vi fortsätter med fler svar från berättelsen. Fråga 3. Lyssna nu efter vad gör Amina efter att formulärtexten har raderats? Svar. Hon sparar texten i ett vanligt dokument och arbetar 20 minuter åt gången. Fråga 4. Lyssna nu efter hur hanterar Amina kommunens begäran om komplettering? Svar. Hon frågar vad som saknas och när, ber om mejl, skaffar intyg och laddar upp filerna. Nu repeterar vi 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Kuvert, ett papper som man skickar ett brev i. Myndighetsbrev, ett brev från en myndighet. Besiktning, en kontroll av en bostad eller sak. Kostnad, pengar som något kostar. Skjuta upp, att vänta med något till senare. Tappa tråden, att inte längre förstå eller följa ett samtal. Vi fortsätter med 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Påminnelse. Ett meddelande om något man behöver komma ihåg eller göra. E-legitimation. Ett digitalt sätt att visa vem man är. Ärende.
En fråga eller ett problem som en organisation arbetar med. Handläggare. En person som arbetar med ett ärende. Kontrollera schemat. Att se efter vilka tider som gäller. Förstått rätt. Att ha uppfattat information korrekt. Vi fortsätter med 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Tidsfrist. Den sista tiden för att göra något. Konkret. Tydlig och möjlig att se eller förstå. Bifoga. Att lägga med en fil eller ett dokument. Bakslag. Något som gör att utvecklingen går tillbaka eller blir svårare. Säga emot. Att uttrycka att man inte håller med. Konkret exempel. Ett tydligt exempel från verkligheten. Vi fortsätter med 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Kvitto. Ett bevis på att något är betalt eller mottaget. Överklagande. En begäran att ett beslut ska ändras. Skriftligt. Med skrivna ord. På papper eller digitalt. Komplettering. Extra information som behöver lämnas. Skriftligt besked. Ett svar som finns i text. Koppla vidare. Att flytta ett telefonsamtal till en annan person. Vi fortsätter med 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Intyg. Ett dokument som bekräftar en uppgift. Tillfällig. Som gäller under en begränsad tid. Besked. Information om ett beslut eller resultat. Hanterbar. Möjlig att klara av eller arbeta med. Skriftlig bekräftelse. Ett skrivet svar som visar att något är bestämt. Nästa steg. Det man ska göra efter det nuvarande.